heter det. Jaha, hur känns det nu då att vara med landslagsgruppen här igen, samlade i Ungern, det är EM-kval om ett par dagar? Mm. Ja, men det känns fantastiskt. Alltså nu är det ju två matcher här som är superviktiga, så det känns kul att vara tillbaka och få vara med. Ja, hur känner du då att komma tillbaka till truppen? Ja, men superkul. Alltså jag har känt att jag har varit ändå i form denna säsongen och det har gått bra, så att jätteroligt att få vara med igen. Mm. Var det någonting du räknade med eller blev du överraskad att du var med i truppen igen? Alltså, man blev väl överraskad varje gång. Alltså, överraskad får jag säga. Lite grann? Ja. Ja. Vad tänker du? Det är tuff konkurrens om att få spela. Vad tänker du om dina chanser att verkligen få spela de här matcherna mot Ungern och Slovakien? Chansen finns alltid och man hoppas ju såklart på att få så mycket minuter som möjligt. Så... Du har gjort det bra, som sagt, ni har gjort det bra i hela klubblaget den här säsongen. Var upp och nosa på att ta SM-guld. Nu är det bara ett par omgångar kvar och då finns inte riktigt chansen kvar. Men hur skulle du summera er säsong? Ja, men det är den bästa vi har gjort hittills sen jag kom hit och det är ju rätt många år sedan. Så alltså nöjd ska man inte säga att man är, för att vi är ju där uppe och slåss och det är 3 matcher kvar, så det är mycket spännande. Mm. Och det är lite snopet att ni inte har chansen på guldet fortfarande, eller? Ja, alltså det är det ju. Rosengård har stuckit iväg lite för mycket nu kanske. Så, Vad är det som har gjort då att du och laget gått så bra den här säsongen? Ja, men vi har behållit många spelare sen förra säsongen och kunnat jobba vidare på anfallsspelet och börja göra mål. Det är väl det som varit stor skillnaden. Så enkelt är det, kan det vara ibland. Men det är din säsong då, berätta om den då. Hur har det varit liksom? Och du kom in i landslaget först förra säsongen. Ja, alltså jag är ju inom mitt fält från början och blev mittback för 3 år sedan. Man fick kanske lite ny kick och ny position och utvecklas igen och har varit superroligt, och sen har vi också haft samma spelare i backlinjen i Vittsjö, vilket har gjort att man kan spela ihop sig, man lär varandras styrkor och man hjälper varandra, så då har man också utvecklats. Mm. Vad tänker du om vad ni fått veta om motståndet då så här långt, först och främst då Ungern? Ja, men vi vet ju om att de har lågt försvarsspel och kanske framförallt mot oss, så det blir mycket boll och gäller att försöka ta sig igenom dem och komma till avslut. Men det är bara 3 poäng som gäller här, va? Ja, absolut. Förstår det. Du, det är idag, ni tränade igår, kom sent, idag är det ledig dag. Det är ett fantastiskt väder. Så vad gör man en ledig dag här i Ungern, liksom, lite ute på vischan? Ja, vi har inte kollat runt här riktigt, så vi får väl utforska området och se hur det ser ut. Och sen lite kortspel brukar det väl bli och ja, ta det lugnt i solen. Alltså en spanläggning på hotellet har vi också. Ja, mysigt. Får man kolla kanske det så. Och sen ser jag här bakom någon lekparksaktigt. Är det något som lockar eller? Ja, kanske inte för mig, men kanske någon som vill testa på det. Jag vet inte. Vi får se. Okej, ha en bra dag. Ja, tack. Och lycka till framme. Tack. Kul. Idag är det ledig dag. Träning igår först och främst ganska sent. Hur var du att komma hit? Det var ju en hektisk dag igår. Men vi fick gjort en liten träning. Det är alltid gött att få igång kroppen lite efter resa. Sen blev det sova och idag är det ledigt, så det är gött. Mm, ledig dag här i Miskolc, om jag uttalar det rätt. Vad gör man då? Ja, det är media, lite gym för oss som inte hade match i helgen. Sen har vi lite andra grejer i eftermiddag, så det är väl kanske inte jättemycket så här ligga i sängen och ta det lugnt. Nej, men det är gött. Ja, det finns spa här, vet jag, det är någon lekpark här uppe till höger också. Det är som lockar. Ja, det finns mycket här att göra här, ja. Så vi får se vad som händer. Ja, okay. Du, Anders då, spelmässigt då, hur känns det att komma hit? Antar jag ganska skönt att komma hit till landslaget med tanke på hur säsongen ser ut i klubblaget. Ja, alltså det är ju en tuff situation hemma såklart. Men hade jag varit kvar hemma så hade det liksom bara varit att köra på. Nu här, jag vill inte jämföra det på något sätt, utan nu är det landslag här och EM-kval, så det är bara fullt fokus på det liksom. Ja, hur svårt är det då? Är det att släppa fokuset på Djurgården och situationen i botten av tabellen där och verkligen koncentrera sig på landslaget? Ja, men det brukar ta 1 eller 2 dagar innan man är fullt på plats i kropp och skalle liksom, men det brukar gå ganska bra. Hur påverkas då du som spelare och sådär och allmänt liksom av
på situationen där och sen kontra landslaget då. Hur känner du där? Nej, men jag skulle ljuga om jag sa att jag inte blev påverkad av situationen hemma. Det är såklart en väldigt tråkig sits vi är i. Jag har aldrig varit i den här situationen förut och det är mycket värre än vad jag någonsin kunde tro. Så att, det är klart man kommer hit kanske lite nedstämd i början, men det brukar gå ganska snabbt innan och så kommer man igång i EM-kvalsnacket. Mm, skönt. Men ser du ändå att hur ser du på möjligheten att slippa nedflyttning då med Djurgården? Det är inte många omgångar kvar. Nej, det är ju 3 omgångar, men 9 poäng som ska in. Och jag och hela mitt lag är liksom fullt fokus på att de poängen måste in. Och det finns ingen i laget som vill spela elitetta nästa år. Så att det finns inget annat än att bara ösa på. Förstår det. Du, om vi ska koncentrera oss på det här läget som vi har. Nu vet jag först Ungern, sen Slovakien. Känslor och tankar inför det här motståndet då? Ni mötte Lettland senast som spelade väldigt lågt. Mm. Förväntar ni något liknande nu? Jag tror inte att Ungern kommer riktigt ligga så lågt som Lettland gjorde. Men hyfsat lik matchbild blir det säkert. Vi mötte ju Ungern i förra kvalet också. Och det var ingen enkel match, så att det är liksom bara gå in och försöka flytta boll så mycket som möjligt, för jag misstänker att vi kommer ha mycket boll och få dem i rörelse så att vi kan öppna upp ytorna och på så sätt göra mål. Mm. Vad tänker du om dina chanser till spel? Du var inte med senast mot Lettland. Jag vet inte riktigt faktiskt. Det är väldigt tuff konkurrens på mina positioner nu. Fridolina Rolfö är tillbaka också, så det är tufft, men det är kul med konkurrens, det tycker jag. Ni sparar lite också, antar jag, eller? Ja, men verkligen. Och ja, man gillar ju alla här i laget, så det är självklart vill man spela, men det är bara att liksom gilla situationen och det är rätt gött att bara vara här. Mm, till sista, hur är det känslan att vara här? Liksom, nu, just nu är det ju grymt väder, ja. Här, till exempel, jätteskönt. Här, jo, nej, men superskönt är det. Och landslaget tar hand om oss väldigt bra, så idag får vi nog njuta av solen och ha det gött bara. Ja, hitta på något skoj här alltså. Mm. Ha det bra idag då. Tack, tack så mycket. Tack. Grymt. Dags för 2 landskamper, den första här då, mot Ungern. Ni samlade här. Känslan i truppen och allt att komma hit igår, sen träning? Väldigt bra. Fantastisk plats vi har landat på och en lätt träning igår för att bara skaka av oss resan lite. Och ja, nu är vi igång, så att det känns väldigt bra att vara här. Väldigt bra förutsättningar. Mm, tankar inför att möta Ungern då? Ni mötte dem i VM-kvalet senast, vann då båda matcherna. Ja, vi mötte dem tidigare här som du säger och en match där jag tror vi behöver göra lite som vi gjorde senast. Vi behöver ett bra tempo och bra fart på det vi gör. En match där förhoppningsvis där vi ska ha mer boll och bestämma matchen och det är viktigt att vi gör det från minut 1 och får fart på boll, på benen och för att få isär dem. Mm. 3 poäng, det är väl bara det som gäller här, antar jag? Ja, så är det. 3 poäng som gäller båda de här 2 matcherna. Otroligt viktigt att få en bra start på det här lägret. 3 poäng senast samlingen och såklart vi går för att få ta in 6 poäng i det här lägret, så är det. Mm. Du, hur har det varit att landa annars då, efter VM-succén för dig personligen? Nej, men det blir såklart tomt direkt efter. Det var skönt med semester efter ett långt år i klubblag och sen VM, så att den semestern var otroligt viktig för mig. Det kändes i kroppen och det behövdes, så att den fick jag. Och sen har allt dragit igång med nytt klubblag och nytt kval här nu, så att nu är man igång igen i vardagen. Ja, okej. Okay. Men du, VM då, om vi går tillbaka igen. Du var den enda spelaren då i laget som spelade samtliga matcher, alla minuter också tydligen. Tufft schema där under VM. Du är onekligen en viktig kugge i laget. Liksom. Vad känner du om din roll i landslaget nu? Trivs du i den? Jo, men det gör jag. Jag trivs bra. Det är otroligt kul såklart. Och, alltså, varje match att spela och det är en stolthet att representera sitt land. Så att, jag njuter varje match, varje samling är här. Mm. Känner du dig som en viktig spelare eller hur känns det? Nej, men de är väldigt tydliga och ger oss roller och ute på planen i hela truppen egentligen. Så att alla vi spelar en väldigt viktig roll och det som har funkat så bra tror jag att vi har gjort våra roller fullt ut. Och en grupp som är väldigt duktiga på att ta in
instruktioner och de delar, så det tror jag också varit en framgångsfaktor och varit en lojalitet till den delen. Du nämnde också lite grann här, nytt klubblag för dig som sagt, Juventus, du har hunnit lira ett par matcher där nere. Vad har du fått för intryck av den italienska fotbollen? Nej men det har varit bra, väldigt spännande, mycket nytt, såklart ett nytt land att landa i och en ny liga. Vi drog igång här nu mellan de här samlingarna, hade vi första matcherna. Så att vi har fått en bra start, tagit poängen som vi ville ha i serien. Så att en bra start med allting nytt, men vi har kommit in i det snabbt ändå tycker jag. Och det är spännande att se, ja, ställas på nya utmaningar och att helt annat, ja, en helt annan klubb med en stor klubb med otroliga förutsättningar och där det sätts ja, en press men en vilja att vi ska vinna det vi deltar i. Du nämnde också lite grann här, nytt klubblag för dig som sagt, Juventus, du har hunnit lira ett par matcher där nere. Vad har du fått för intryck av den italienska fotbollen? Nej men det har varit bra, väldigt spännande, mycket nytt, såklart ett nytt land att landa i och en ny liga. Vi drog igång här nu mellan de här samlingarna, hade vi första matcherna. Så att vi har fått en bra start, tagit poängen som vi ville ha i serien. Så att en bra start med allting nytt, men vi har kommit in i det snabbt ändå tycker jag. Och det är spännande att se, ja, ställas på nya utmaningar och att helt annat, ja, en helt annan klubb med en stor klubb med otroliga förutsättningar och där det sätts ja, en press men en vilja att vi ska vinna det vi deltar i. Tack, landslaget här som gäller. Ledigt idag här i Ungern. Vad gör man då? Nej, men nu ska vi njuta lite tror jag av den här platsen. Det är otroligt fint ställe vi är på och nu ska jag nog köra lite go-kart tror jag. Kör go-kart? Ja, men lite kanske här. Jag ska se om man ska vinna över några som vanligt i go-kart. Ja, du är klart såklart bäst, eller? Nej, men jag tror man, alltså när vi kör, folk kommer in i den här tävlingsinstinkten. Och det kan bli lite småfarligt, så att vi får vara försiktiga, men... Skaderisken? Ja, där får vi såklart vara noggranna. Men det är kul, vi älskar att tävla och ja, vinna över de andra laget. Är det någon som kör liksom värre eller galnare än någon annan, eller? Ja, det var väl förr i tiden var det lite mer vanligare nu, tror jag. Nu är det du. Nu är det jag som är där på den pallplatsen. Nej, ja. Nej, men det ska bli kul, otroligt njuta av den här miljön och bara vara. Vi reste mycket igår och så ja, egentligen ta hand om varandra och ta hand om kropparna och vara fullt redo för morgondagens pass.